Han kom från torpet i Hudisenlahti, Saatvika, nära Pilkalampinoppi, vid de stora sjöarna i Finnmarken. Satan. Vad in i helvete mycket blod. Ja, Sjöjohan, det var ju en av de här bröderna som blev skjuten. Och han bodde nere vid Hudenselat. Och han har ju varit sjöman en gång i tiden och hade sina idéer naturligtvis. Så det går ju mycket historier om han. Det var väl det att de sjöpojkarna, de var väl inte bara kända utan var väl ökända också. De söp och var lite friska av sig och slogs väl lite grann för mycket. Och det var väl därför som det gjorde att de var lite... Ja, de tyckte inte om dem helt enkelt. De ställde till för mycket trubbel. Och här satt det här gänget på ett ställe där. Och de var ju fulla dem också. Brant Erik Hagstad och de andra killarna som hade med sig. Och så fick de höra det vanliga brålet av de här bröderna. De kom där nerifrån Hudenselat och skulle upp till Björkberg då. Och ha igång lite fight. Då var det någon som sa helt enkelt ut i luften att vi skjuter dem. Och den här han fick ju ta på geväret. Någon stack åt honom en remetångare 12-7, vet du, och han klämde till honom. Men han träffade ju inte den han skulle utan han sköt brodern. Mm. Och då, när de såg han ramla då sa han, oh, sa han, nu tog jag för gott korn, sa han. Och då sköt han genom halsen. Det var väl sprit, det var midsommarhelg. Gick de efter vägen där, vet du. Och det gick Sjöjohan och en bror till han som hette Olle i Bredd. Så var det en som hette Erik August, en gubbe som bodde nere i Tamsbyn. Han var gift och hade barn, men det var väl sånt där bergsarka med i den. Och så rätt som det var så. De låg bort i den när vi lade sikta på det. Och han åkte ju in för det där under Erik August, men det var han så dum. De ville hjälpa han för att de var så ökända i sjöpojkarna. Då sa du menar väl inte skjuta han?
Jo, sa han, men jag korna för grovt. Det var Johan jag skulle ta, men det var Olle. Har du hört, Tuckeleland? Ja, det var han hade en kompis med sig. De låg länge bort redan. Men det var ju sprit förstås. Sen var de och jaga i skogen. En som hette Sjödan, eller var också en bror till Johan. Och så hade han med sig en brorson som hette Olle. Vad hette den? Olle tror jag. Men det var för lite. Då gick de i skogen, men var ett vårdaskatten där brorson sköt han här i ryggen. Så han dog då. Eller? Men det sa de var vårdaskatt, men både också. Det gick ganska vilt till här då, på jo, Finnskogen. Jo, min sand, det var det vilda så alltså. Styggt. Men sen de kom bort rätt lugnt. Det där i byn söpte mig inte, men det där sjöpojkarna, de var vedervärde. Jag var ju tillsammans med en lite grann. Vad var det för en kar? Ja, man kan väl helt enkelt säga att det var en riktig satgubbe. Det var det. Jag inte personligen åt mig, men jag menar. Vad gjorde Johan då efter det här skottet? Ja, han sprang väl sin väg också. Jag tror han fick en 4 månader för det där han. Genom att han, det var ju flera som åkte in för det där. Och den som sköt tror jag fick 6 år. Så då han fick några månader för det där. Och efter det där då reste han till sjöss. Jag var tillsammans med en natt, vi festade om lite grann och då ville han skulle berätta lite sjömans historia för mig. Och det gjorde han, jag kommer ihåg, han berättade bland annat en, det var från Buenos Aires. Han och några till var där och festade väldigt och så på morgonsidan så kom de, så, det är ju julmorgon, vi ska väl gå på julotta. Ja, det kom de överens om att de skulle göra och de stack iväg dit och de kom ganska tidigt, det var inte så mycket folk där och prästen inte kom igen. Så sjö Johan efter ett tag, han stack upp i predikstolen där och skulle hålla julbön för dem. Och efter ett tag sen jag började sa han så såg jag prästen kom in där, men då var jag högvarv så jag fortsatte, jag sa honom, och prästen satt sig i en bänk och jag ska ta om för det, sa han, att maken till gudstjänst har aldrig blivit hålld i sjömanskyrkan i Buenos Aires. Det var inte ett torrt öga i kyrkan när jag slutade. Och efter ett tag så jag gick ner så skakade ju han med prästen. Och sen det spelade ingen roll, ibland kunde komma till Nya Zeeland eller Surabaya. Då kom folk och sa, hej Johan, eller Jan, känner du mig? Ja, jag var ju i sjömanskyrkan i Buenos Aires, det hände gudstjänsten där. Jobbar ni ihop? Ja, det gjorde vi. Vad gjorde ni då? Flotta. Och flottningen där, allt. Så var det ju något samma jobb efter älven då. Vad gjorde Johan då? Ja, han var med då på samma jobben. Och sen, vi jobbar ju i lag förstås. Var det Johan som körde motorbåten? Det var Johan som körde den. Vad var han för sorts människa? Ja, för min del tyckte han var bra. Vi kom bra överens. Var det något speciellt. Enastående att köra bomber på sjön var. Det syntes att han var sjöman från början. Många var de som sa, nu var det fan i mig nog. Här skulle sätta stopp. Sjöpojkarna få fram som jävla på logdanserna i Toms och Björkberg. Johan var en satan på att slåss. Axel bred sen i och nevar som en prisboxer. Det var bara Erik August som togs. Som var samma skrot och kon. Dessutom var de ju 3. Det här hände 1901. Erik August som sköt var född 1865. Olle som dog där på vägen föddes 1867. Och Sjöjohan som flyr från Finnskogen föddes 1876. Det var här det hände? Ja, det är det. Ja, jag vet inte hur många de var. Jag vet att han var. Nej, jag vet inte.
Jag är inte säker på det. Det här är ju gammalt bara som de berättar. Så det, men det, man vill inte det har gärna hänt i alla. Man vill inte gärna prata om sånt här uppe. Nej, det kan väl vara känsligt ibland. Så. Än så. Såren är inte läkta? Nej, det är väl släkt som lever och så där. Så då är det ju inte så bra om man och på berättar. Man kanske inte tycker om med alla. Så. Fast det är ju inget märkvärdigt. För det var ju under tidens gång. Så. Det var ju ingenting. Så vanligt var det väl inte att man sköt på varandra? Nej, så inte har det varje dag. Men de var väl... Nej, jag vet inte. Det har väl hänt lite grann här i kring. Men det är ju långt många år emellan varje gång. Så. Det är något utbrott då och då? Ja, för länge sedan. Nu är det ingen som bryter ut. Det var lite av Vilda Västern här då? Ja... Lite grann, om det är sant allt de berättar, så var det väl det. Johan fick sitt straff för sina månader av tinget, han också. Men snart klev han på bussen i Hamra till Ljusdal, tog sen tåget till Hudiksvall och gick ut med en tysk steamer med destination Dresden. Han blev borta i många år. När Erik Hager satt på Långholmen så många år, det kan väl inte vara så lätt för familjen? Har du, det var nog hemskt. Hon, ja. Jag vet som Johanna berättade då att hon hade ju fem barn och var och med det sjätte. Och så gick hon väl med det sjätte. Ja, gick med det sjätte. Ja. Och så skulle hon ju så småningom, han fick väl som jag minns det, så fick han väl 7 års fängelse där. Mm. Och de hade ett sånt ett litet torpställe med potatisland och en par tre kor. Då skulle hon hälsa på honom. Och jag minns hon berättade att hon fick gå. Det fanns en smal spår i järnväg ner från Voxna på den tiden. Och dit skulle hon. Och då gick hon. Så hon kom till Nätsjöberg mellan Los och Hamra. Där gick hon in. Hon hade ingen mat med sig. Men hon hade pengar till biljetten. För hon tagit reda på vad den skulle kosta. Då fick hon en kaka bröd och en saltsill. Så då satte hon sig där och åt halva kakan bröd och halva sillen. Och resten skulle hon ha som matsäck då för att ta sig till Stockholm och leta sig fram till Långholmen. Jag tycker bara det är en prestation av en sån här människa. Finnmarken finns fortfarande, fast kanske som en vit fläck på kartan. Vi har Orsa Finnmark. Det är väl egentligen inga gränser, utan det är ett begrepp. Och vi har ju glesbygdens problem. Alla byar som ligger inom Orsa Finnmark. Och vi försöker att bevara och att vi kan leva och vara kvar här och försöka få klara oss med den enkla service som vi måste stå ut med. Utkomsten, den bestod i skogsarbete. Och som mest var det 172 personer i Björkberg. Och mellan 1910 och 1929 utflyttade 72 personer utav 170 till Kanada. De emigrerade dit. Det var hårda tider här då? Det var hårda tider här. Stora familjer. Vi hade 2 affärer här då. Skola. Begravningsplats. I Björkberg bor 20 personer. Och så har vi Malingshed och så har vi Toms. Så vi är väl sammanlagt lite över 30 personer. Inom Orsa Finnmarken bor det omkring 1200 personer. För vi har ju en del byar, som till exempel Rosentorp. Det bor 5 personer. Men nu befinner vi oss i landskapet Dalarna.
Ljusas kommun och Gävleborgs län var det lite invecklat det där. Det blir en gräns utav tre kombinationer. Och Ljusas kommuns högsta berg, det ligger inom Dalarna och det heter Stora Korpmäck. 706 meter. Och Garpkölen är 669. Och det berget heter Loenmäck. Och det där berget heter Poenmäck. Och sen det där som är denna heter Hockamäck. Men på mammas sida är vi nog finna. Så vi pratar lite finska, hör du väl. Vissa ord. Ja, vi har en hel del namn. Som till exempel Björper, det heter Letomäki. Och berget här bakom är Pomeg och Håkameg. Ylaså, Pojenså. Sådana namn har vi. Och för att inte nämna det bekanta ordet Pirkalampinoppe. Som alla som åker riksåtgättan. Det är ett minne ifrån Orsa Finnmark. Det är Pirkalampinoppe. Och du vet vad Stora Korpmäck ligger. Det ligger mellan Pirkalampinoppe och Korpimäkelampipure. Så det är ju lätt att hitta dit. Jo, jag tackar. Min farbror som jag talar på från Amerika, han hade Sjöjohan till lastkador på Färila skogen efter den här historien. Och där åkte han också i slagsmål. Sjöjohan, han skar ett par stycken väldigt styckt där. Så min farbror sa att nu fick han ge sig iväg, så att vi ville inte ha något mer med han att göra. De var ju svågrar, vet du. Så då han fick några månader för det där, och efter det där då reste han till sjö, så kom inte tillbaka. 29 fick komma väl tillbaka hit. Han hade pengar i sjömanssäcken när han klev av skjutsen från Kyrkby. Sjöjohan hade kommit tillbaka. Han såg ännu oerhört stark ut. Håret var knappt grånat. Hela kapellaget kände hans historia. Många var fortfarande rädda för honom. Pils när du går. Deras heter väl, vad heter hon? Stina Kajsa. Ja, Stina Kajsa heter hon. Kom du ihåg henne? Ja, minsann. Hon var snäll och, men var barn, vet du, det var inte så mycket gott om mat på den tiden. Men gick ni inte när hon bjöd på en smörgås eller någonting? Och Johan var heller inte snål på det viset. Deras far då, vad tog han vägen? Ja, han levde död. Han förstår, han heter Olle. Han minns jag nog. Det var finfolk det där. Va? Det var finnar det, ja, där. Ja, det lärde väl vara, förstår jag. Han hade seglat på alla haven, sett många hamnar. På Nya Zeeland hade han blivit enkling. På Guinea varit nära att bli uppäten av kannibaler. I Sydafrika skulle han ha köpt en farm. Vad levde de på då? De hade djur. Jordbrukare, så hade de en stor vall uppe för sjöarna.
Alltså de gamla finnarna som har bott här, de talade savolaxdialekt. Och det kan framgå fortfarande i de där orden som vi har fått fram. Det finns sådana, man hör att det är dialektala ord. Och sedan är det många ortnamn och namn på olika företeelser i terrängen. De kommer direkt ifrån savolax. Jag känner igen dem från min hemtrakt. Det finns likadana namn här som finns i savolax, i Isalmi-trakten där jag är ifrån. Men hur kom det sig att de tog sig ända hit i väglöst land? Ja, envist folk, skogsvant folk, duktiga jägare och fiskare. Och som sagt var det 6-7 års skattefrihet. Det lockade väldigt. Och jag kan ju säga att det här folket som kom från Finland, de kallar i Finland för yxfolket. För de arbetar med yxa huvudsakligen. De kunde inte längre hålla på svedja Finland. Svedjebruket försvann i och med att man delade upp all finsk mark på de skattebetalande bönderna. Och då var det här en utmärkt möjlighet för dem att fortsätta sitt relativt lukrativa förfaringssätt. Men finnarna hade svårt att bli inlemmade i svenska samhället. Ja, de bodde ju så isolerat. Och så var det språket. Och språket har ju alltid varit ett problem. Och man kunde väl säga att de som kom upp till de här trakterna, jag tror inte att svenskarna, alltså hälsingar och masar och härjedalingar, kunde skilja på lappar och finnar. Man gjorde många fel där. För att de talade ett språk som var ganska likt varann, men som de inte begrep ett enda ord av. Så att mycket missförstånd uppstod. Och jag tror att det var väl främst, tror jag, språkbarriären som gjorde att det var så svårt att umgås. Det finns många namn som tyder på bråk. Tappeleså, Slagsmålsmyren, Pokonså, Knivmyren. Det kan ju vara någon som har tappat kniven för aldrig, men det kan ju ha använts också. Harkaså, Käbbelmyren och så vidare. Det finns en massa såna här namn som tyder på en viss bråk. Och Hydenselatti, Satviken. Ja, det är förmodligen finnes som heter Huitenen. Huitesenlahti. Och det betyder Huitenens vik. Svea, kände du Sjöjohan? Ja, det gjorde jag. Mycket. Vad var det för en kar? Ja, för mig var han alla tider. Vi kom bra överens. Ja, jag vet inte, han var som en vanlig människa. Efter mitt tycke. Han var glad och trevlig jämt när man pratade. Inga sura mine. Sen vet jag inte hur han var åt andra. Jag ser mycket och tänker mycket. Jag är sån människa så jag ser när de är döda. Ja, jag såg han när han var död. Absolut. Här med knuten. Det är säkert. Jo, jag kom och gå ner med korna på morgon. Och när jag kom i sista backen här, det var inte så mycket skog, löv, buskar och sånt. Då stannade jag till och då stod han och tittade här med knuten. Och jag vart ju rädd, men jag gick ju med korna i alla fall. Ner och när jag kom ner och tittade stav, för jag var ju nyfiken, och då var han borta. Totalt borta. Var man rädd för Johan här uppe? Ja, det var de. Han var en skräck liksom för, och när han hade den sidan så var han nog, han var farlig. Ja. För han gjorde nog precis vad som helst då. Som de har berättat. Sen kunde han vara en ängel och i andra skepnaden. Men han var snäll då. Han var inte bara hård, han var otroligt snäll. Och han tyckte väldigt om barn. Väldigt mycket om barn. Så han hade nog kanske två hjärtan. För han var väldigt snäll. Du, tyst om karameller, pojkar. Ja, tack. Jaha. Jag träffade Sjöjohan när han brukade komma och hälsa på hemma. Han hade tagit taxi ner till Gästis för att supa. Det gjorde han varannan månad, regelbundet. En gång köpte han ett helt kilo mintkola.
Ge mig piptobak och ett kilo karameller. Av bästa blandningen? Ja, bästa. Tack så mycket, Sjöjohan. Jag har också en pojk som du, sa Sjöjohan och bet i mustaschen. Han bor i Australien och är förmodligen en idiot. Sägs att han hade en son. Ja, det skulle jag väl tro att han kanske hade fler. För han var ju en kvinna och kar då. Han hade ju Pippe på att bestämma träff med flickor här, bland annat utanför byn, under en gran. Så han fick dit 2-3 stycken. Och sen gick inte han dit själv, för då visste han vad som hände där. Men han gifte sig aldrig? Nej. Nej, så mycket tyckte inte han om dem. Sa han. Det sa han bland annat. Jo då. Men vad fan i helvete? När vildmarksförfattaren Albert Wiksten en gång får upp till Sjöjohanstorp för att få hans berättelser, kanske till en bok, vägrade Johan att prata med honom. Inte ens brännvin hjälpte. Då besökte han åkt, förklarade Johan att författare ljög så in i helvete. Själv läste han bara Levande livet och nådde oss som satte en fläck eller vek ett hörn på tidningen. Det stod jag två vid vattenlambro. Det lukte varandra både i och fyr. Tralala, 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 nej. Det lukte varandra både i och fyr. Då stod just en funk ut och hörde dig på. Han tänkte i afton till djungrunna gå. Tralala, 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 nej. Han tänkte i afton till djungrunna gå. Riddaren red och funk ut när luffade på norska det som riddaren red och fankrutten sprang, men ändå han fankrutten fortare fram. Tralala, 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 men ändå han fankrutten fortare. Ja, du vet, jag försökte halsen. Du vet, man drar i sig för mycket skilt. Det blir stopp. Ja, det var för det. Ja, det var hårt. Det var bara huggning, kolvehuggningar och timmerhuggningar. Nu har jag gått allting maskinellt tillväga. Har det blivit bättre i Sverige, tycker du? Jag har inte tid, fan. Nej, du vet, jag började för tidigt med fruntimme också. Så jag lägger illa till jämt. För jag var 7 år när jag började på med fruntimme, så du vet. Då gick åt helvete. Och sen vet jag vad de ligger på ut av helvete. Just. Jo då, så då på det viset är det. Och då kan man väl säga att det är nog bra här. Du har aldrig gift dig?
Nej, jag har inte. Varför det då? Nej, fan, det går inte här. Det går inte för mig att gifta mig. Varför det? Nej, jag är borta för gänget. Ja, jag är borta för jämna. Ja. Det går inte. Jag ska jag fara utrikes, då inget. Frankrike eller... Har du varit utrikes någon gång? Ja, nu är det. Det har du? Ja, jag var utenvända, men det är länge sedan någonting jävligt. Det var på 33-35. Vad var du då? Jag var bara till Öland och Frankrike en vän då. Ja, vi hade en sån klubb som vi åkte med. Jaha. Just. Vi är inte många numera här i Finnmarken som minns Sjö-Johan. De andra som lever kvar i ensamstugorna och i ödebyarna är också snart borta. Även dessa människor hör till vår närhistoria. Kvar finns de gamla gravplatserna och öde kyrkogårdarna. Sådana rariteter att de betraktas som fornlämningar och ska skyddas. I Orsa, Finnmark finns minst 6 kända gravplatser från gången tid. De ligger i det som en gång var mer eller mindre väglöst land med stora avstånd mellan boplatserna. Men än är inte Finnmarken helt död förklarad. Det där är bara vi som är kvar och bor fast. Så alla finnställen. Myggsjön där är det bara på sommargäster och Lacksjön där är det inte någon. Alla har flyttat. Det är väl det här. Det är bara du och bror din kvar? Ja, de som är bofast riktigt så. Hur länge har ni bott här? Ja, det är ända sedan vi växte upp. Jag är 72 år nu. Och han är 76. Så ni är riktiga finnmarksättlingar? Ja, det är vi då säkert. Vi har bott här både vinter och sommar. Nu knallar jag iväg. Innan vägen vart då? Så då. Den vart sen från 48. Då var det där. Sen fick vi luffa och gå ner till vägen där då. Så då. Hur har det varit att leva här då? Ja, det har varit att fått sträva och fått leva där. Så arbeta som började var 11-12 år. Så där. Det var inte något annat än skogsarbete. Och hur det var här med snö då innan det vart några plogningar. Då fick vi ta skidorna här då. När vi skulle till få. Och åka dit och bära mat. Och på sommaren då fick vi väl luffa och gå. Hade ni djur? Ja, djur det hade vi. Kor. 4 kor brukar vi ha jämt då. Så det var annars som man vill svälta ihjäl. Men det har du inte längre? Nej. Oj, nej. Det har varit slut på 50-talet någon gång där. Så då. Mamma dog då bort över de där åren. Så, då. Så var det slut med allting. Så det var inte något annat. Det var ju god hjälp med det, kräk vet du. Var i skogen och jobbade och fick hugga kolv när man började vara 11 år. Var gick ni i skolan någonstans? Ja, vi gick 2 år gick jag i Myggsjö. Sen när jag flyttade ner till Orsa och gick i skolan där resten då. Så det var inte något.
Här då. Har du aldrig tänkt på att flytta härifrån? Nej. Det ska jag aldrig heller göra. Jag har inte någon. Nej du. Det går då inte vara på samhället. Det vill inte jag vara heller. Då vantrivs jag. Du har inte elektricitet här? Ja, det är bara det här. Vindsnurra. Och så sol. Snöjt på väggar där, ser du. Sen har jag aldrig hört den där lampan här. Det är väl något annat. Ja, vi har bott hemma här jämt. Det var ända sedan vi gick i skolan. Var byskola. Det kommer från Tjäderåsen och Laxsjön. Och Finnberget till och med. Och Lusbo. Ja, ja visst. Det var mycket Lusbo. Barn i Myggsjö då. Det var det bara 20 stycken. Jaha, det var det. Helmer berättar för oss om att han träffade sin pappa när han var gammal. Ja. Ja. Jag har nog träffat min Norge. Har du aldrig träffat din pappa? Nej. Vet du vem han var då? Ockelbo, va? Ja, han var från Ockelbo. Ja. Många syskon var ni? Det var bara jag och David. Du har inte gift dig heller? Nej. Varför det? Ja, det vet jag inte. Vet. Har det varit ont om flickor här på Finnskogen? Ja, det var skönt. Ja. Det var det. Men nu händer att de kommer hit istället. Ja, när man är för gammal. Ja då, det är väl samma om de är gammal eller ung. Vem sköter hushållet idag? Ja, det ska väl vara jag. Ja, för det får då inte jag göra. Nej, då blir det lite grinig liksom sådär. Är du bra på att laga mat, David? Nej. Ja då. Man låter väl ihop då. Ja, det har vi inte arbetat, då har vi gått och fiska och jaga. David också? Ja, då var det samma nog. Bästa skytten. Vad har ni för slags vapen? Han har då 6,5 och jag 8,57. Att det var inga invandrare, utan de tillhörde Sverige. Och de hade så svårt i Finland, så de blev lovade 6 skattefria år om de åkte över till Sverige. Och mellan 1610 och 1620 kom nog omkring 13 000 finnar som kom hit till Sverige. Som nybyggare. Och de blev lovade fina saker. Som sagt, alltså 6 skattefria år. Och då kom de till Värmlands Finnskog, Västmanland och Alfta Finnskog och här i Orsa, Finnmark. Det var svårt. Det var jakt och fiske och arbete. Man ser ju i Gottens dagbok från 1817 att livet var mycket, mycket hårt här. Stora familjer fick de. Och det var mycket svårt att samsas med svenskarna som fanns i de större byarna. Och för en finne att gifta in sig i en svensk familj, en bondfamilj, det var rakt omöjligt. Det förekommer stridigheter mellan finnar och svenskar. Det får man upp! Ja, fan! Du har det på blod! Jag har gått hit! Herregud! Du!
Ofta var inte Ljusdal när han skulle ha fest och roligt. Att han kom därifrån och var lite durven då, så han la sig på soffan och hade svårt för att somna in. Han hade väl kanske suppe för länge. Men då bad han mamma, men snälla mor, sa han, gå ut, sa han, och ta vattinken med, sa han, och kasta vatten på fönstret, sa han. Då somnade jag, för då trodde han var på sjön. Ja. Vad fan! Nu får du inte åka någon längre. Oh! Nej, nu får du prata väg hem. Oh. Nej, fan, jag mot henne! Jo, långt upp i det. Nu får du prata upp. Helvete! Jag ska rätt på mig. Jag kan ge dig fan på. Allt gjort. Ja, så är tack direkt. Nej! Okay. Det räcker det den. Tack så bra. Hej med dig. Nej. Ryktet gick att Sjöjohan var rik som ett troll. Han viftade själv gärna med sina sparbanksböcker när han var på fyllan. Han kallade byrån sin i kammaren för mitt kassaskåp. Ja, nu tror jag det är bra. Jag var ju 15 år jag då och på det 16 då. Jag tyckte att han var väldigt hård, för att när han skulle på lasarettet så fanns det ju ingen vägplogar hit nere, än farsan körde han med häst upp till byn. Och då ropade han på mig då, så jag skulle ta adjö av han. Och då sa han så här att, ja du Erling, det här är nog en enkel biljett till helvete, sa han. Och det känns än idag, just den där biten, att ta adjö av han. Jag får nog ingen tur och retur här, så jag får tillbaka och hämta lågskorna, sa han. Och det tyckte jag var jävligt hårt. Fan! Syster! Syster! Fan! Syster! Vad är det nu då, skubbe? Nu ska du skriva så här. Efter min begravning så ska folk sätta sig på gravhögen och skita. Sen ska de så tistlöver. Ingen ska sörja. Så är det, Johan. Jag var dit och hälsade på honom en gång. En annan tjej och jag. Och då satt han där och rökte. Och så bjöd han på kaffe. Sen kommer jag inte ihåg så mycket mer, men jag hörde det i alla fall, att han ville att askan skulle spridas ut i havet. Men det blev väl inte så.
Finns det en chans för Finnmarken att överleva? Ja, det tycker jag absolut. Och dit kommer vi nog tillbaka, för folk längtar ju tillbaka dit. För de trivs ju här. Och det är ju idealiskt då att ha barn som får växa upp här i sån här miljö. Men vad ska de göra? Och det är väl det som kan vara problemet. Men du har ju en väldigt fin natur och en fin luft. Den är ju guld värd. Och sen alla som blir intresserade av skog och natur, de hinner ju inte göra jävelskapen. De har fullt upp på våra i. De har fullt upp med det. För det finns så mycket att se i skogen, så det är otroligt. Hej, hej! Än finns det plats för entreprenörer i Finnbygden? Hoppas på det, att det fortsätter. Hittills har jag... Ja, nu är jag, tycker jag, på väg tillbaks. Nu är jag på väg åt rätt håll, har det länge, länge. Så Finnskogen har en chans? Absolut, ja. Det har de. Det har de där. Så unga människor, unga familjer kommer att flytta tillbaka hit upp i Finnbygden? Jo, blir det jobb då tror jag kommer att göra det. Man pratar med dem och är hem så fort de kan. De säger många att funnits ett jobb skulle de ta det och flytta hem. Och det är många som flyttar hit. Vad kan de jobba med då? Ja, så servicehuset är ju slukar folk jämte. Men det är klart att det ska vara någon industri. Nej, men de har ju provat industrier och det vill inte gå något bra för dem. Turismen då? Är det någonting att satsa på? Ja, det är det absolut. Det är det som är nu. Som sagt, det tror jag hemskt på turismen. Det kan ändra sig till andra tider som är tungen. De flyttar. Mer och mer bör de på dra sig. Men det är väl det vad de ska. Då ska de börja om på nytt och leva utav naturen då. Men det är då svårt. Men det kanske blir tvunget. Det kan vara så. För det kan inte vara i staden jämt. Du ser hur de packas ihop nu. Bidrag och bidrag. Prognosen verkar dyster för Finnskogen. Ja, det får man nog säga. För att ska man bygga det enbart på turister, då tror jag inte att det kommer att bli någonting. Men sporadiskt, vi har en del duktiga byar här. Jag tycker då Fågelsjö är verkligen ett praktexemplar. Och man ser som Björkberg, det är också en väldigt fin by. Där verkligen folket gör någonting. Men jag menar, det finns inte turister för flera byar här uppe, det tror jag inte. Man får hjälpa sig själv. Ja, ja, det är så. Det är så det. Om man ska få tillbaka i form av glesbygdsstöd så finns det inga unga längre här att sätta igång någonting. Så att hit kommer inga, och folk här i bygden, de har aldrig tickt ett öre. Vi har ju en kultur som kanske finns kvar än. Och det finns många lämningar efter finnarna här. Gamla hus. Gamla seder. Och det är väl på slutet på 1800-talet när den sista finsktalande finnen bodde i Hamra. Han dog på slutet på 1800-talet. Och finnarna kom med mycket idéer. Och de har mycket kunskaper med sig. De har mycket duktiga timra. Och sätta upp hus. Och göra pörten. Och en bastu skulle ju naturligtvis. Det har fört med finnarna hela tiden. Så det tror jag vi har lärt oss av finnarna också. 2 kronor, sa du, ja. 2 kronor. Ska vi nöja oss? 2 kronor. Nu smäller det. Det var ett lagkärl. Nu kan du sätta någonting om du vill. Ja, vi tar och säljer yxatell. Det gick bra med det förra. Får jag krona nu, va? Får jag krona? Ja. Ja, i krona fick jag lätt. Någon mer? 2 kronor, sa du. Och du är med? 5 kronor redan. Och du 5. Säger 6. Ja, och du då? 7 har jag där. 8 kronor för yxa, 8. Och 10 på 2 håll. 11 på 2 håll igen. Och 12 har jag där. 12 kronor, någon mer. 13 har jag. Och 14 har jag. 15 säger du. 15. Enduro, ska du vara med? 24. 24, men nu kör jag om. 25.
26! 26! Ah, vi kan inte ta mer för gammal yxa. 26, kom och hämta. Ja, vad har vi mer då? En byrå, en liten fina byrå, tre lådor. Vad får jag för den då? 10 öre! Ja, du kan tro. Får jag något mer? I femma har jag i alla fall för byrån nu. 5 kronor, inget mer. 7 kronor. 7 kronor, du ville ha en där då, ja. 8 har jag där. Och 10 sa du. 11. Och 11 kom där och 13, 12 har jag. 22, 23. 25. 25, nu stiger det bra. 25 och du säger 30 och du säger 31. 37, den fina byrå. Men du då, 40 har jag, men nu är det dyrt. 40 kronor. Och 41. 40 och 45 har jag. 45 och 46 kom där. 47. Och 47 har jag. 48 säger du en du då? 50. 50 kronor jag kör direkt. Kom och hämta. Där var den fina byrån. Ja, den är fin. Så där ja. Någon mer grejer. Jag tror folk är tokig. Betalar vad som helst för bråte. Ja, vi har det fina madrasser. Får jag en 50 öring kanske? Får 50 öre? Då ger han, han hade fixat med pengar så han skulle skryta, men det är för 1 000. Då var det ju hade 11 000, det var väl ingenting. Tyckte jag. Tyst och lytt, madrassen bort, 15 kronor, inget mer. 15. Trodde att han hade gömt pengar i kommoder. Det fanns ingenting. För jag och brorsan var dra städa efter en aktion. Och vi gick igenom allt och var på det. Så bror min han fick tag i ett skrin som det var mycket sådana handlingar i. Han hittade Hugo. Men jag vet jag tog ingenting och sen var det Elita stavkärna som han fick ta, inte vi igen, men... Folk hittar inga pengar. Nej. Dans. Det blev en pojke från Stockholm som far hans gått ifrån och som Johan fäst sig mycket vid och skrev tafatta brev till. Han fick ärva Sjö Johans pengar, 10 000 på sparbanken. Du har bott här länge i Finnskogen? Ja, jag har ju bodde i byn här då tills jag reste till Kanada. Jag är ju född i Hoven, vet du. 8 år när vi flyttade hit. Och sen har jag ju bott i över 10 år i Kanada, vet du. Och nu bor jag ju här. Hur har det varit att bo här då? Nu har det ju blivit bra på slutet, men som förut, vet du, har ju varit mycket hårt arbete och, i skogen. Jag är ju skogsarbetare, vet du. Och det var svårt att försörja sig och familjen? Ja, inte var det väl precis någon sötebrödsdag. Det var det inte. Jag är född på den här gången. Jag har bott här hela mitt liv. Ja, jag har väl varit bort omkring sådär.
Ja, jag har inte haft något problem, för vi har haft det bra. Jättebra. Vi hade ju kreatur ett tag. Så har vi tre barn. Men det var ju smått om jobb. Men han är från Värmland. Ja. Men han har ju duktig att jobba, så vi klarar oss jättebra. Ja, på vintern känns det lite ensamt, men på sommaren går det. Då är det som att folk är så. Nej, då, ja, nog kan ändå bli bättre, men att komma på någon. När det var något annat, så då går det bra. Men svenskarna lärt sig mycket av finnarna som kom. Men man vet ju att alla som utvandrar, de värmlänningarna kom hit, vallonerna kom hit, det är mycket skickligt folk. De duktigaste, de utvandrade. Då som nu? Precis som nu.